här är lag om straff för vissa trafikbrott. Och det handlar om, alltså man måste ju ha lagstiftning och allting, va? Och då är bristen vägtrafikant, oavsett vad det är för fordon. Den som för spårvagn eller någon annanstans en väg för motordrivet fordon. I väsentlig mån så kommer man att bli straffad enligt den här trafikbrottslagen då. Ja, men de har gjort tillägg i lagstiftningen här. Det handlar om fordon. Och ett fordon är ju också, och spårvagn, det har att göra med sånt man kan framföra och orsaka skada i trafiken. Och det är alla möjliga fordon egentligen, det står motordrivet här. Men i praxis, alltså rättspraxis, så har man infattat alla möjliga fordon. Man har skärpt reglerna främst skoter och sjöfylleri och sådana saker. Paragraf. Hindrar eller stör vägtrafikant eller den som för spårvagn onödigtvis i väsentlig mån i trafik dömes där ej gärningen är belagd med straff också. I det här finns det också olovlig körning. Man måste ju ha körkort. Du blir straffad då om du kör utan att ha körkort. Och då är det så att olovlig körning är ett av brotten vi kommer att titta på. Man döms till böter. Har han tidigare innehaft körkort som blir återkallat eller brottet skett av vanemässigt eller under eljest anses som grovt, må dömas till fängelse högst 6 månader. Så om man kör olovligt och man har gjort det här återkommande gånger, då kommer man att få fängelse. Så det handlar också om det här med rätt, när det gäller rättegångar och när det gäller påföljder, så handlar det om, är man första gångs förbrytare eller har man gjort fler gånger? Hur många gånger har man begått brott? Man får ju en starkare, strängare påföljd ju mer brott man har begått. Man får ju mildare dom ju mer man bekänner och ju mer medgörlig man är om man är förstagångsförbrytare. Och det kallas för förmildrande omständigheter. Det är ett begrepp att har du gjort det här bara en gång och bara av misstag eller inte. Första och tredje stycket är tillämpning på traktor, moped, snöskoter, terränghjuling, motorredskap eller spårvagn. Så man har lagt till det sedan 2009. Så att man kan ha då mer fordon i lagstiftningen. Och då är det så här. Den som för ett fordon då och har en alkoholkoncentration till 0,2 promille i blodet eller 0,1 milligram i utandningsluften döms för rattfylleri. Och det kan vara böter till fängelse i högst 6 månader. Och här kommer vi in på det här också. Vad är det som avgör om du ska ha böter eller fängelsestraff? Ibland får du inte ens fängelsestraff för grov rattfylleri, fast lagen säger det. För praxis säger att du kan få fotboja, du kan få en sån alkoholhanteringskurs och samhällstjänst och böter och så vidare. Vad är det som avgör det här då? Det är tidigare domar och hur man körde bilen. Och även här då i det här fallet hur man körde cykeln, va. Det avgör hur man blir dömd här. Om man har vållat en stor trafikfara eller inte. En rätt tar hänsyn till det. En rätt tar hänsyn om du körde tidigt på morgonen och var bakfull. Då kommer du få ett lindrigare straff. Eller om du var kanonfull och körde mitt i rusningstrafik. Du får ett strängare straff då. Om du har kanonfull rusningstrafik. Jag ska gå in på vad som är grov rattfyllare. Det här är bara rattfyllare. Det här får man ganska lätt. 2 starköl och du kör direkt. Då är du här uppe i de här halterna. Så det här får du ganska... Ja, det kan du göra. Det beror på hur stor det är som människa. Så att det är tumregeln. Drick, don't drink and drive liksom. Drick aldrig och kör. Det beror på hur stor volym man har för kropp och hur nedbrytningsförmågan är hos individen i fråga. Det är det som avgör här. Hur pass mycket promille man har blodet. Hör ni? Ni kan prata sen, va? Alltså, det är så här. Det är ju mycket enklare att ha en genomgång om alla lyssnar och sen kan man prata själv, eller hur? Vad har ni för syfte att ha något annat sätt? Inga alls? Ja. Okej. Okay. Du har även narkotikastrafflagen i här, så du har kombinerat trafikbrottslagen med narkotikastrafflagen för att du ska kunna få liksom basis på det du dömer för när det gäller rattfylleri.
Om vi kollar här. Det viktiga här, nu ska vi se. Om det anses som grovt ska föraren dömas till fängelse i högst 2 år. Grov rattfylla, då har ju rattfylla och så har du grov rattfylleri. Och det är om föraren har en alkoholkoncentration på minst 1 promille i blodet eller 0,5 milligram i utandningsluften. Så det är lite högre där. Så det är ganska mycket också. I vissa länder, det här skiljer sig väldigt mycket åt. Jag har en karta som jag ska visa er sen när det gäller olika länders alkoholkoncentration. Ryssland så är det nolltolerans. Du är rattfull om du har en minsta spår av alkohol i blodet. I England är det 0,8 promille. Vad sa Ryssland? Ryssland är det nolltolerans. Alltså om du har minsta spår av alkohol i blodet så åker du dit. Men det är ju fylla där konstant. Ja, men det är kanske just därför att man skärper reglerna för att man ska komma åt rattfyllan mer då. Det, jag vet inte om det är så, men det är en teori jag har. Det är samma sak också liksom där man har mer liberalare syn. Där kanske man har där kanske man inte har så stora problem med rattfylleri. Så man skärper upp det för att man ska förhindra liksom människor att göra det här. Det kan också vara att föraren annars har varit avsedd påverka alkohol eller något annat medel. Så att man kan ju bedöma, fast du inte har kommit upp till den här promillehalten, så är du så borta ändå. Så att du har varit grov rattfylla i hur du för. Framförande av fordon innebär en påtaglig fara för trafiksäkerheten. Man har ju utvecklat det här 1999. Att man har tagit, du kan ha en ganska låg alkoholkoncentration. Men du är en fara för allmänheten och därför så är det grov rattfylla. Det kan också vara så att den här... De här gränserna som är till en början, de måste man liksom kompensera med när det gäller beteende också. När det gäller de här gränserna så är det oåterkalleligt. Om de mäter upp i blodet så är det grovt rattfull, men sen kan det finnas förmildrande omständigheter. Det är lika också ett utandningsprov som du gör. Men man kan ju faktiskt hävda att jag litar inte på utandningsapparatens kalibrering, kan man säga, om man blir stoppad. Då måste de ta in och göra blodprov på en gång då. Eller göra på plats om de har möjlighet att göra det. De brukar vara duktiga på sånt. Om en vägtrafikant som är med eller utan skulle haft del i uppkomsten av trafiklycka. Genom att avlägsna sig från olycksplatsen. Så kan du också dömas till böter eller fängelse högst 6 månader. Så får du smita. Smitning är för att ifall du låkar köra ihjäl en människa. Så kan du åka dit för vållande för annans död. Men du kan åka dit ännu mer om du smiter också. Med smitning. När man kör på en bil kan man åka dit och smita. Så är det. Och gör aldrig det. Vet ni varför? Det finns alltid något vittne och det finns alltid försäkringsärenden också. Så brukar man nysta upp sådana saker. Det är mycket mer kännbart för en. Min fru har varit med om en smitning alltså 2 gånger med sin bil. Så gör det inte. Men hon har ju inte behövt betala någonting. Utan det är försäkringsbolag har bedömt motparten som skyldig. Så att, det är ingen mening att göra det. Ett fordon som används för brott enligt denna lag får förklaras som förverkat. Så att ifall du använder ett fordon så kan polisen beslagta det då. Och polisen beslagtar ju fordon om du förlorar körkortet där på plats då. Då tar ju polisen din bil så att du inte kan köra den mer. Om det behövs för... Jag vet faktiskt inte om de tar cykeln inte, men de tar i alla fall bilen, va? Om det behövs för att förebygga fortsatt sådan brottslighet och förverkande så är det inte oskäligt då. Om man skulle gå bredvid cykeln och hålla på vinglar, är det samma sak då? Nej. Det är samma som du går med cykeln över ett övergångsställe. Du får ju leda en cykel. Nej. Förstår ni varför jag nämnde det här med cykeln? Varför tror ni jag nämnde med cykeln här då? Nej, varför tror jag ni att jag nämnde en cykel? Man snor oftast en sån när man är full. Nej, det är omtanke om er då som har tagit körkort så ni inte gör något dumt någon gång för att ni hade cykeln in till stan. Och så är det en polis som stannar er och så är det kört liksom. Är ni med på det? Man ska ju, när du leder cykeln så ska du ha den ur trafik. Du får inte gå och leda cykeln på vägen så att säga. Du måste ta den ur trafik då. Svar på din fråga där.
Det här, trafiklagen är inte större än så här. Det här är trafikbrottslagen då. Så den ser ut så här. Nu